Hej, välkomna till en video. Som ni vet så är den ju på YouTube och då är det oftast en video. Oftast inte ett fotoalbum eller någonting. Ja, jag skulle bara vilja prata med er. Så här. Säga varför jag har varit borta så länge, även fast ingen kollar på mig. Jag känner mig verkligen dålig. Det blir snart lite uppladdad parkour. Kanske något gamer på min lilla fina dator som står här precis bredvid mig. Hoppas jag fick till ljuset tillräckligt bra den här gången. Vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Det var därför jag laddade upp en video liksom. Kanske. Jag vill inte berätta om mitt liv än. Men jag har ju inte blivit någon känd YouTuber som alla andra är. Och då måste man ju vara lite... Man måste ju starta på någonting och jag startar på parkour. Just det, kommer inte ny parkourbana och det här kommer bli skitnice när jag gör video på den. Du.